tisdagskväll i oktober 2004. Inga-Lisa och jag tänkte göra någonting på kvällen och skulle iväg, men innan vi hann ge oss av så ringer på dörren och in kommer kyrkoherden och en civilklädd polisman. Jag förstår inte alls vad det är frågan om. Men de berättar då för mig och Inga-Lisa att Simon förolyckats i bergen i Slovakien. När jag väntade Simon så märkte jag att det kändes väldigt annorlunda. Graviditeten var annorlunda mot när jag väntade tjejerna. Och jag kan inte riktigt förklara hur, om magen var annorlunda eller det kändes bara annorlunda att bära honom. Så ganska tidigt kände jag att jag trodde verkligen att det skulle bli en kille. Och hade det blivit någonting annat hade jag verkligen blivit förvånad. Så jag var väldigt, väldigt inställd på att det skulle bli det. Simon. God morgon. God morgon. God morgon. Får titta på det. Ser du då? Hallå. Titta. Titta här. Hej Simon. God morgon. Vad heter kaninen? Lina. Ja. Kan du klappa henne då? Ja. Det kan du inte. Öppna där då får vi se. Oj. Oj. Nej. Blir jag med ill? Vill du inte? Som liten var Simon väldigt mycket som en flicka. Anledningen var kanske att hans bästa kompis var hans syster Elin. Han lekte väldigt mycket med henne och ofta lekte de med dockor. När Simon och jag var små så var vi jämt med varandra, vi var bästa kompisar. Och innan Simon lärde sig prata ordentligt så var jag den enda som förstod honom. Så jag fick fungera som hans tolk när de andra inte förstod, eller vi inte förstod vad han menade. Och även ibland när vi skulle bort så vägrade Simon att följa med om inte jag var med. Simon och jag, vi lekte allt möjligt, men vår absoluta favoritlek var att leka med Barbie och Skogsfamiljen. Och det är de som sitter här då framför mig. Och jag måste presentera Simons två favoriter. Det är två syskon. Det här är Henrik och det här är Ulrika. Och vi kunde sitta i timtal och leka allt möjligt. Och vi älskade det. Ibland blev Simon väldigt sur och irriterad när saker inte gick som han ville. Det blev inte bättre av att familjen inte alltid förstod vad det var han ville säga. Gick det inte bra, säger jag? När vi sen blev äldre så blev vi mest som syskon i allmänhet. Jag retade Simon och Simon slog mig. Och vi bråkade ganska ofta och han brukade till exempel kasta sina träskor på mig.
Simons intresse för berg väcktes redan som liten. Första erfarenheten av riktiga berg var när han som 6-åring var med familjen och sin farfar till fjällen i Björkliden. Fyra år senare fick han möjligheten att nå ännu högre. Att komma till Schweiz och Alperna var en stor upplevelse för honom. Det 800, dit upp ska vi och det är 15 meter till. 2815 då. Jag lärde känna Simon när vi gick i lekis faktiskt. Så jag kände honom väldigt länge. Från lekis kommer jag förstås inte ihåg så mycket, men vi gick ju även i lågstadiet tillsammans sen också när vi var 6-7 år där då. Det jag kommer ihåg som starkast från den tiden är hur duktig Simon var i skolarbetet och att han var väldigt bra kompis. Det kände man redan på den tiden. Så vi fick väldigt bra kontakt. Det var Simon och jag och även Viktor som var väldigt bra kompisar där. Och han hade ju väldigt lätt för sig i skolan. Och det var nästan svårt att hitta. Han fick ju jobba på egen hand i matte, så han låg ju fortfarande 2-3 år före alla de andra i matte. Och det var väl inte så roligt heller alla gånger, för att han fick ju ingen konkurrens och han fick jobba med egna böcker som inte de andra hade och sådär. Bra. Senare också under högstadietiden så hängde jag med Simon och Viktor på friidrottspass också i Munktellarenan här i Eskilstuna. Och det var så jag började min karriär inom friidrotten. Så att jag har ju mycket att tacka Simon för att han tog med mig ner till Munktellarenan och lät mig hänga på löppass här. Joggar med tjejerna. Simon började träna med mig när han gick i årskurs 8, cirka 15 år var han då. Så han höll på i 5 år då. Vi tränar väl 3 gånger i veckan. Annat som jag tänker på också när jag ser tillbaka på friidrottstiden, så tänker jag mycket på hur fantastiskt det var att Simon klarade av att träna och tävla på en så pass hög nivå ändå som han gjorde. Han var kanske inte bäst av alla, men med tanke på det han hade gått igenom, sin olycka och sådär när han skadade knät, och det var helt fantastiskt att han lyckades komma igång igen med friidrotten och träna och tävla så pass hårt som han ändå gjorde. För Simon var verkligen ambitiös i det han gjorde. Han gav 100% alltid. Och han tränade som en elitidrottare skulle jag vilja säga. Han tränade varje dag nästan. Oskar Kammer-Gustafsson, Ärla IF, Marcus Forsman, Robby Räkänen, Simon Svedberg, Robby Räkänen. Olle Wallereng springer också för Robby. Klart för start. Mitt största intryck av Simon egentligen, det var att han alltid gav 110%.
Och det var också ett litet problem då, eftersom när man tränar man kan inte liksom ge allt varenda gång. Man måste ibland liksom hålla igen. Och så det hade han nog lite svårt för. Jag tror vi var runt 10 var vi. Någonstans där i krokarna i alla fall. Mitt i söndagsskoleåldern. Det var ju vid Elimkyrkan vi träffades när ni kom där från Ansgar, om jag minns det hela rätt. Och sen höll ni ihop? Som jag minns det tänkte jag säga, eller känner det, så hookade vi ju ganska bra redan då. Mycket med sporten då, som vi gick i annat sen då. Men vi började ju umgås på fritiden redan då. Försök inte. Var vi alltid här och spela? Ja, vi var inne ibland. Men det var här var det enda giltiga monopolet liksom. Ja. Var vi inte hemma hos oss ibland? Alltså? Ni var hemma hos oss, men det var inte ett giltigt monopol. Alltså. Skon. Det var Simons trofé. Nej, det var inte. Man kan inte säga att det var hans trofé, men det var ju Simon som alltid hade skon. Ja. Mycket var det. Och om, han plockade ur den. Ja, han plockade ur den innan vi kom. De andra tävlarna hade satt sig i bordet. Vad ska man säga om humor? Humor hade han, men sen var det inte alltid att vi förstod hans skämt. Han gillade ju att liksom leka med ord och han gillade ju att vara lite så här, som han tyckte han var rolig då. Det var inte alltid vi tyckte det. Han hade många så här kryptiska skämt, som att det fattas så här jättelångsökta. Som man måste känna honom för att förstå honom liksom. Eller så var det från något som sades för typ en kvart sedan. Ja. Och sen så ska man gå åt, vad pratar den om? Och sen pratar, Ja, han berättade så otroligt långsökta skämt och så gav han en möjlighet att komma på vad det handlade om. Så han stod där liksom bara... Han tyckte det var helt otroligt kul. Beundrar Simon då, som kännetecknade honom, det var ju det här att han vågade vara sig själv. Han gjorde vad han kände för och liksom inte så mycket frågade efter vad folk tyckte och tänkte. Nej. Han var trygg i sig själv och det tycker jag, det skulle jag vilja lära mig mer av. Han var trygg i sig själv redan tidigt, tänker jag. Jag tänker på tonårsperioden när man ofta är otrygg och så, men han var trygg och säker i sig själv redan då. Simon för mig var ju en klasskompis som för alla andra, men vi var väldigt nära vänner också. Många minnen. Nästan bara glada minnen tror jag. Så varje gång jag tänker på Simon så jag måste erkänna, jag blir inte så ledsen. Jag blir nästan bara glad. För att jag försöker gå vidare på det sättet och minnas det goda istället för att liksom ångra det som man inte kommer få. Det finns otroligt mycket gott och goda minnen att plocka fram. För jag har tagit studenten! För jag har tagit studenten! Hurra!
Sen så kom ju det här med Nepal. Ja. Och det är ju mitt fel, eller på att säga. Men... På våren 2004 åkte Simon till Nepal som volontär. Han åkte först till huvudstaden Kathmandu. Sedan åkte han vidare till byn där han skulle bo hemma hos en nepalesisk familj. Simon ville inte bara vara turist, utan också dela nepalesernas vardag. Simons uppgift i byn var att undervisa barn i engelska. It should be did. So I did. En viktig del av Nepalresan var också att vandra i Himalaya. Vi läser vidare från Simons dagbok. Vilken dag! Bästa dagen på mycket länge. Självförtroendet fortsatte öka på vägen till Goiko. Flera träckare som såg ut att vara i hyfsad form passerades. Väl framme övergick jag i extastillstånd. Stället är hur vackert som helst vid en sjö. När Red Hot Chili Peppers spelades på Gerards högtalare började jag sjunga och dansa som en tok. En stund senare fick jag för mig att kasta mig i sjön. Vilken möjlighet att bada på 4750 meter över havet. En sån chans får inte missas. Nu är jag känd här som den där dumma svensken. Jag skrek visst lite grann. Målet för vandringen var Mount Everest basläger. Och med tanke på Simons problem med sitt knä var 3,5 veckas tuff vandring i bergen en fantastisk bedrift. Väl framme i baslägret fick jag möjlighet att följa med på en expedition till Island Peak. 6173 meter över havet. Kan man vara lyckligare på toppen av Island Peak. Tack Coconut Crunches. Tack Tiger Balm. Tack Reband. Tack mina guider. Tack mitt sällskap Mike. Och den underbara utsikten. Bättre än så här kan det inte bli. Underbart! I juni 2004, ganska snart efter att Simon kommit hem från Nepal, åkte han till Slovakien för att arbeta som volontär. Han hade inte lagt Slovakien på hyllan, trots att han inte fick komma dit förra gången. Sen fick vi möjlighet att åka och hälsa på Simon i september. I början av september, en vecka. Och den veckan betyder väldigt mycket för oss. Och speciellt så är det efterhand också. Vad vi skulle göra. Ja. Så det var ett program från morgon till kväll. Och sen fick vi också vandra med honom som du sa, som han hade planerat då. Och det kanske var det viktigaste för Simon, det var ju att vi fick gå i bergen med honom. Ja. Och vi fick uppleva den här miljön i Tatrabergen. Och, ja, det var fantastiskt tycker jag att gå med honom där. Och så hade vi fint väder varje dag. Fint väder hade vi varje dag. Och så det var ju väldigt högt och det var väldigt brant. I maj 2008 åker Simons pappa Gunnar tillbaka till Slovakien för att åter uppleva landet där Simon fick leva sin sista tid. Gunnar tog sig först till Szadza i norra Slovakien på gränsen till Polen och Tjeckien. Det var där Simon arbetade som volontär med organisationen Kerik.
Pokerik är en ungdomsorganisation som arrangerar många olika aktiviteter för ungdomar både lokalt och internationellt. Pokerik träffar Gunnar 2 anställda, Elena och Ivka. I bokhyllan ser vi det sista fotot på Simon. Gunnar har många frågor och Ivka berättar om Simons tid i Slovakien. Det är många minnen hon delar med sig av. Simon är verkligen inte bortglömd. I was most cooperating with him on the English courses. I had 2 groups that had really the advanced English, so we agreed that he will take 20 minutes, half an hour from the lessons, and he will organize some conversation activities for the people. And apart from that, he did some workshops. I remember there was one afternoon he was doing, like paper aeroplanes. He really prepared a whole sheet of different possibilities how you can fold the aeroplanes, and he was doing this with children. This was just one of the workshops he did. Summer camps, the horse riding like Elena did with him. Then youth exchanges, for example, he was in Makol. That was a youth exchange with English people and Slovak youngsters. And during 1 week we were doing a lot of activities that would get closer to the youngsters, that they would break the prejudice between so-called Western and Eastern Europe. Something that is like my personal memory, and I've had it for really long time. That's one of the activities that he did with us, and it was a game I really liked when the people they were just supposed to meet each other. And there was like an empty chair that you have next to you, and you say, I'm sitting in green glass, I'm happy, and I like, and you say the name of the person that you like, and this person walks over the room, and they sit next to you. And I really liked this game, and for me it was Simon's game, and I was on a training, and I wanted to pass this game to other people, to the volunteers I was working with at that time, to teach them this game. And I sent him an SMS if he can send me the text of the game in Swedish. And he sent it to me in an SMS, and I wrote the words on the paper because none of the volunteers in the group, they were Swedish. So I wrote it, and we played the game, and I presented it as Simon's game, and yeah, and they really liked it, and I've kept it since then, and I have it here, and when I'm teaching, I can look on it. I know the words by heart with not really Swedish pronunciation, but yeah. Jag sitter i grönt gräs. Jag är glad. Jag älskar Simon. Simon älskade bergen. Man kan fråga sig om det var det storslagna som fascinerade honom. Eller var det utmaningen som lockade? And then in the weekends he used to go for hiking. Yeah. It was very interesting. All the time he was coming to me and asking, and this place and this high mountain, and in all the areas, in all the mountains, he was always interested in the highest one. Yes. Always, like he wanted to conquer the highest mountain. I remember that. Den 30 september gör Simon en tur i bergen, trots att den första snön kommit.
Han medger själv att det var lite riskabelt. Vandringssäsongen var snart över. Men innan dess ville Simon så gärna gå en led som passerar toppen av berget Barnikov. Han har hört att det är så vackert där. Så han planerade sin vandring helgen 16-17 oktober. Han får en kompis med sig, Benoit från Frankrike. De bestämde dagen innan att Simon skulle gå en längre tur eftersom Benoit inte ville gå så långt på grund av ett ont knä. På toppen av berget Barnikov tar Benoit sista fotot av Simon. Därefter skiljs de åt. Benoit går tillbaka och Simon fortsätter. Nu är vi i Sierska och det var hit som Simon kom med buss tillsammans med Benoit. Gunnar ska träffa Dusan, fjällräddaren som hittade Simon. Gunnar har så många frågor som han vill ha svar på. Dusan berättar att det är väldigt brant på båda sidorna av toppen. När Simon gick ner från toppen kom han fram till ett ställe där man har 2 vägar att välja mellan. Simon kunde på grund av det dåliga vädret förmodligen inte se var han säkrast skulle kunna ta sig ner. Det ställe Simon troligtvis valde var täckt med snö och is och det var väldigt halt. Här ser vi Barnikov sommartid. Vid krysset är stället där Simon förmodligen halkade. Vid det andra krysset är platsen där man hittade honom. Dusan erbjuder sig att dagen därpå gå med Gunnar till platsen där man hittade Simon. Vädret är inte det bästa, men ändå känns det viktigt för Gunnar att komma dit. We are today here and we're going now. Yes. Det känns fantastiskt att vara på den här platsen, men samtidigt väldigt skrämmande. Tänka sig att här uppifrån har Simon ramlat ner. Och det här är ungefär den plats där man fann honom. Jag kommer ihåg begravningen som en
Och som en fantastisk gudstjänst. Otroligt vacker. Miss Fair som vi spelar på begravningen också. Han vill ju alltid gå in bakom kulisserna på musiken. Han ville ta pulsen, han ville vara i hjärtat där det hände, annars kunde det vara för honom. Så han ville alltid ha texterna, han ville läsa, han ville känna, han ville analysera men samtidigt bara gå på känslan. Jag ska komma ihåg när han fick den texten, så den låten hade jag ju hört. Tyckte väldigt mycket om den. Jag kommer ihåg när han läste den och ville prata med mig om texten. Så frågade han om den handlade om döden. För det var hans känsla av den. Och någonstans på något övermäktigt vis så känns det som att den var skriven för att sjungas på hans begravning. Jag kunde lägga mitt hjärta bakom varje bokstav. Kan fortfarande. Fast jag vet varför jag skrev den, så är den bara Simon för mig idag. Varje gång jag lyssnar på den. Det som har hänt har föranlett oss att fundera på mycket. Vi har ställt många frågor. Vi har pratat i familjen och vi har tänkt på det här med liv och död. Och jag har en sak i min ficka. Och det är den flagga som var på kistan. Och den har ett symbolvärde. På det sättet att när Simon kom upp på en höjd eller en pass, ett högt pass eller någonting speciellt, då tog han fram den här flaggan och så skulle han fotograferas. Det var liksom på något sätt lite det Börje var inne på. Någon slags tillfredsställelse. Jag har gjort det, jag har varit här. Och jag ser så här att där Simon är nu, där står han med en flagga. På något sätt, nu är jag här. Och det är ännu högre än han varit tidigare. Jag fick ganska tidigt idén att jag ville göra en Simon-tatuering. Men så kom jag på att jag ville skriva det här. Så jag ville göra det på ett annat språk. Ganska snabbt var det uppenbart att det var isländska jag ville skriva det på. Så det
ganska enkel och väldigt Simon. Det ge aldrig upp. Sakna dig. Det var ganska enkelt att besluta sig. För det är helt oföränderligt. Det kommer aldrig förändras. De kommer alltid få finnas kvar.